Detta inslaget görs av K-Kran ihop med följande sponsorer. Stöd gärna dem för bättre hockey. Kära tittare och lyssnare, K-Kran här tillbaka. Och jag sitter här med Tobbe Karlsson. Sommarvärme ute, betydligt svalare här inne. Välkommen Tobbe. Tack. Hur har sommaren börjat Tobbe? Ja, den har väl börjat bra. Det är väl länge annorlunda denna sommar mot alla andra sommar. Kan inte tycka den här har varit bra. Men jag vet att du har mycket att stå i här och har haft mycket att stå i med alla lägenheter till juniorspelare. Ja, det har varit en del jobb mot både juniorspelare och lagspelare som ska ha boende. Jag har haft bra hjälp av flera när det gäller framförallt boendet till juniorerna. Så jag har inte varit helt ensam där, det kan jag inte säga. Men du har stått i mycket? Ja, det har varit lite jobb. I och med att det är ändå tre lag som ska igång här nu på elitnivå. Så det är klart att det har tagit lite tid att sätta trupperna och ja, sätta ledarteamen och allting. Och sånt där. Men nu känns det som att vi har allting på plats och att vi ser verkligen fram emot säsongen. Du vet att jag och många med mig säger att det är du som är klubbens själ. Du har gjort allt i KK Hockey kan man säga. Du har ju haft i princip alla roller och nu har du bytt roll igen. Så nu är du spindeln i nätet ansvarig för U16, J18, J20. Alla tre lagen i sina högsta respektive serier. Det måste vara en härlig utmaning Tobbe. Ja, den största utmaningen är egentligen att över tid få en bra verksamhet på det här. För det tar några år innan man har blivit självförsörjande i våra juniorlag till början. När man säger att man går från U16 till J18, från J18 till J20. Så att bygga upp den verksamheten så att man slipper ta in för mycket spelare utifrån helt enkelt. Vad är målet att man ska ligga på ungefär snitt att man behöver ta in till J20 till exempel? Men om tre år, om man säger så, kanske att man max tar in 3 till 5 spelare utifrån. Oj, det var inte många. Nej, men du vet, vi började ju förra året när vi kom upp i Superlit för första gången, tror jag vi tog in 19 stycken. Och det var vi tvungna att göra, för annars hade vi aldrig hävdat så i den serien. Denna säsongen har vi tagit in 13 i J20. Vi har försökt ta in lite yngre spelare. För att till nästa säsong ta in ytterligare mindre spelare till J20-laget. Utan det, min förhoppning är ju att vi ska kunna flytta upp spelare från J18. De här som är lite yngre, räknar med att man dubblar dem ibland så de spelar både J18 och J20? Nej, de är ju 98 så att säga. Okej. Okay. Och då har de 2 år kvar som superelitspelare. Har du värvat in till J18 U16 också? Ja, det har absolut gjort, men man har inte tagit in så många från J18. Jag tror man har tagit in 3 stycken. Däremot så har man tagit in rätt många till U16. Man kan nästan säga att i stort sett är det nästan hela distriktslaget som spelar här nu. Oj, det är roligt att hela Blekinge blir representerat. Ja, verkligen. Och framförallt att kunna ha det här samarbetet eller dialogen med övriga föreningar i Blekinge tycker jag är jätteviktigt. Där har vi verkligen hittat en väg att jobba nu. Nu har vi våra träffar här. Vi har en träff ikväll. Det är tredje gången vi träffas nu. Det är enormt viktigt att vi tittar på den biten. Vad ska folk ha för förväntningar på U16, J18, J20 när säsongen sätter igång tycker du? Nej, men för oss handlar det lite om att vi måste etablera oss. Och, det kan man inte säga att man har gjort efter en säsong för att vi nu klarar oss kvar. Men J20 gick till slutspel första året, utan det gäller att kunna klara av och vara stabil år efter år efter år. Och J18 är första året vi spelar i elit, så att det blir väldigt spännande. Utan, huvudmålet är givetvis att man ska vara kvar i de här serierna till början med. Och sen efter där så tar man ju nya mål. Om vi tittar på J20, tror du det kommer att finnas några spelare som kan knacka på A-lagsdörren? Ja, jag kan säga det. Jag kommer att jaga livet av Pelle och Ove och att de plockar upp folk
som ser spännande ut när det fattas folk och så vidare i årlaget. Jag kommer till verkligen lägga på. Det låter härligt, Tobbe. Du tror att det kommer finnas spelare som har potentialen till det? Ja, jag är övertygad om att det finns spelare som kan gå på och träna med A-laget och göra det på ett väldigt bra sätt. Ord och inga visor. Det är det. Nu måste jag backa lite igen. Du valde ju att kliva av A-laget för att hoppa på den här uppgiften istället. Det var ju någonting som Micke och jag hade pratat om redan när Micke kom. Så hade vi börjat prata lite i de här banorna, så att det var inga konstigheter alls. Nej, men jag tänkte bara fråga, blir det som en slags nytändning när man hoppar in här? Jag skulle vilja säga att det kommer att kännas lite annorlunda i början, eftersom man är ändå så van att åka med A-laget. Jag har gjort det nu i 12-13 år, och det är klart att det blir en omställning och lite saknad med, va? Men jag känner ändå att jag är rätt så tajt med så många spelare där, så man håller ju kontakten när man sitter och fejkar och ljuger lite. Så att, nej, nu är det nya utmaningar, nu är det nya människor att sitta och ljuga med, så är det. Kommer du åka med på några juniormatcher eller U16-matcher också? Ja, det kommer jag att göra. Det gäller ju liksom att hitta en fördelning där med, för jag menar, det är ändå tre lag, det är rätt mycket man. Ja, jag förstår jag det. Jag kan ju inte vara med egentligen. Nej, men jag tänkte att du åker på några under säsongen. Ja, det kommer jag att göra, och sen framförallt ska jag göra allt för att inte försöka missa några hemmamatcher. I ditt arbete nu ingår det att åka runt och scouta ungdomsspelare också då till kommande säsong. Ja, men vi är ju, jag måste understryka det. Det här är absolut inte en mans arbete, utan jag tycker vi är ett stort gäng där, både på U16 och J18 och J20, med en bra kompetens. Vi hjälps åt att scouta spelare och kolla upp och dona. Och ju fler vi är som har lite koll på spelare, desto bättre är det. Jag förmodar att du följer A-laget också, Tobbe. Ja, det är klart att jag gör. Det är absolut. Vad tycker du om den sista pusselbiten som kom in igår? Mårten. En mycket bra värvning, skulle jag vilja säga. Det är en rejäl spelare. Man vet vad man får. Han jobbar hårt. Han är bra på båda vägarna. En tvåvägsspelare. Jag tycker det är en klockren värvning. Man kan säga att det var lite tur att Hamburg gick omkull och att vi handlade så snabbt. För det handlade om en veckas marginal. Ja. Micke gjorde ett bra jobb där som knöt han till oss så snabbt. Det måste jag säga. Ja, jag tycker det känns väldigt bra. Hela A-lagstruppen, måste jag säga, känns ju väldigt spännande. När ska du ha semester själv, Tobbe? Ja, jag ska jobba den här veckan med, tänkt, och sen fyra veckor? Ja, tanken är att vi har fyra veckor, men sen ibland vet jag ju att det brukar bli att det blir lite in och ut ibland. Har du något roligt planerat i sommar? Nej, inte något speciellt. Det kan vara skönt att bara finnas till. Ja. Tobbe, jag önskar dig världens bästa sommar med frugan, och att ni får det lugnt och skönt. Och så laddar vi på hösten. Vi laddar till hösten, så är det. Tack så mycket. Tack.